Tindra ut och tvättar sig. Tvättar sig runt munnen så fint. Ja, så vacker du blir. Hur fin du blir, älskling. Där, ja. Ska vi tvätta dig idag? Oj, nej, oj, oj, oj. Det där var inte bra. Oj, oj, oj. Åh, hej! Så! Hej, skrutt. Ja, där är vatten. Och så fint det blir. Nej, men nu äter du ju vattnet. Så gör man ju, man tvättar sig om munnen. Aldrig sett någon så obekymrad för lite regn förut. Helt och hållet obekymrad. Vill du ha lite paraply? Så, får du lite paraply. Oj, vad det regnar. Ja, oj, vad det regnar. Ja, där. Men Tina, nu börjar det regna mycket. Ska du inte komma in då? Inte en blinkning när det började regna. Jaha, nu har fått syn på den där i spotta vatten. Vad fin hon är i rumpan nu då. Tindra! Ska du komma in och sätta på dig klänningen nu då? Tindra! Ska du komma in och sätta på dig klänning? Smutsig på handen. Ska du komma? Oj, oj, oj. En fot. Hur går det här då, tror jag? Nu är hon fast. Så kan man göra bra. Och loss med den där. Så. Oj, oj, oj. Upp igen, älskling. Det var inte så lätt det där. Men för henne gick det bättre. Oj, oj, oj.